Här var Småland ganska så stor favorit. Småland är på Norrbotten. Norrbotten gick hårt åt ganska så få spelare. De fick mycket istid. Skottet kommer från Oliver Sjöström. Och på returen är Elias Elström 1-0 här efter 13-0-9 för Norrbotten mot Småland. Mm, precis som det ska bli kul att se Stockholm Syd spela. Sen ska det bli kul att se Sjöström och Isak Bosniak som ligger bakom det här målet för Norrbotten. Och det här är bilder ifrån den andra perioden och de kommer det här så viktiga för deras del. Andra målet i matchen. Jakob Isvosniak som får en puck ifrån Hermos och han gör mål på ett elegant sätt. Wow! Ja, han har tid. Kolla upp tid att prickskjuta, men han lyckas också sätta den där han vill. Bra skott. Och med 10 sekunder kvar så kommer ett 3-0 mål, ett mål som tillkommer i öppen kasse. Norrbotten överraskande vidare. Vi ser en målvakt också hålla nollan här. Tar 28 skott i form av Härenstam. 3-0 här till Norrbotten som alltså går vidare till semifinal. Stark insats.